Åldersbedömningen av den misstänkte Etiopien i Skellefteåfallet dröjer till åtminstone augusti. Det meddelar Irene Falk som är tillförordnad åklagare i fallet där en nioårig flicka hittades svårt skadad i en skogsstung i Skellefteå den 7 juli. En etiopisk yngling är misstänkt för att ha misshandlat flickan och för att ha grovt våldfört sig på henne. Ynglingen är folkbokförd som 13 år men är storvuxen och enligt källor till Riks kan han vara åtminstone två år äldre. Om åldersutredningen som åklagaren beställt kan bevisa att Etiopien hade fyllt 15 år vid tillfället för överfallet så kan han åtalas och dömas i domstol. Ett åtal kommer att dröja till i höst då den tekniska undersökningen inte beräknas vara klar före tidigast i september. Etiopien har flyttats från Skellefteå till okänd ort.